say. Den flyktingen sin egentliga identitet, du måste utöva identiteten flykting. We've got a fake news agenda. Russia, unfortunately, we came to that position where mainstream state-affiliated media are covering everything related to Putin, and they are so. Så att det bara att köra hårt. Gå ut där och brinn med era värderingar och visa vad ni står för. Okej, vi har ju inte världens mesta tid här, så jag tänkte vi skulle brassa på och köra lite sociala medietrender så att ni känner liksom fullära när ni går ut härifrån, mer eller mindre, i alla fall lite grundpeppade. Fem trender just nu då. Engagemang, video, stories, programledare och dark social kommer att brännas. Testa på, jag tycker det här är så bra. Nu är ett vitt och fräscht, tänker man, i Sverige kommer att funka om man ska sälja lägenhet. Här tänkte de, vi kör paprikor istället. På hela sängen, in i tvättmaskinen, hela badkaret. Perfekt! Har någonting roligt, en människa som lyser eller som vill dela med sig. Ja, men berätta vidare om det då. Sitt inte bara hemma och snåla och säg det till någon du känner, utan säg det till hela världen. Och nästan bästa tipsen av allt skulle jag säga, gilla och dela, var generös, säg grattis. Om vi alla här inne blir mycket, mycket bättre på att gratulera varandra, lyfta varandra, tänk vilken härlig värld vi skulle få då, eller hur? Och det, har någon här fått ett brev eller mejl från kommunchef någon gång? Alltså så här, bara berätta i största allmänhet. Nej, det brukar ju inte hända. Jag bara så här, vad skulle hända om du testar att köra en Facebook livesändning en gång i veckan? Kalla där, ska vi fortfarande bestämma, ska vi köra Björk, Alm eller Ek? Och där får vi med oss nya parkexperterna, välkomna upp på scen. Ja, och ni kan ju ställa frågor och så kör vi lite frågestund här. Skulle ni gilla det, säger jag till publiken, och alla bara, ja! Och jag frågar Mimmi, men när kan du komma igång då? Och vänner sig och pratar med sina kommunikatörer.